Bilen rullar, det är sjunde loppet V55, V42, V31, tjejkvällsutställare. Jag startar inte nummer 6 och inte heller nummer 10. Det är 100 meter kvar. Där går starten. På innerspåret nummer 1, 9 points Google. Snabb ut nummer 3, King of Mine. Tar ledningen. Där finns på utsidan nummer 1. Ryggledaren har vi nummer 1, 9 points Google. Där har vi diskvalificerades nummer 2, Idaho Sund med Isabel Eriksson. Nummer 5, Quattro Star, som första häst i andra spår, är på väg fram till första 5. 1.12,2 är tempot 500 meter. Då ser det ut som om Quattro Star nummer 5 ska få överta ledningen. Det blev mycket riktigt så. Alla häster nummer 3, King of Mine. Ute i spåren finns 8 stålvarning på väg fram. Ska vi ta positionen utvändigt, Quattro Star. Vi har dem strax framme vid 1000 meter. Vi har 7 Leona Santo i andra ytter. Quattro Star leder. Börjar varvet på 14.3. Tittar vi längre ner i fältet. 3 invändigt nummer 1, Nikons Gogo. Med 4 under ner rear sen på utsidan. Sen följer 12 outrunner. Då är det nummer 4 under ner rear som går via tredje spår. Fortfarande bit fram till Quattro Star. Nummer 5 som på utsidan har stålvarning nummer 8. Ryggledaren är 3 King of Mine. Det är en ynden i rear som går via tredje spår. Men alltjämt så leder Quattro Star häst nummer 5. Ynden i rear kommer där. Sen kommer 13 outrunner längre ut i spåren. Lindroth med Ditty Bobber. Det är väl samlat fält även om det ser ut som om Quattro Star har ryckt åt sig någon längd, men övriga är jämsides nästan. Men vi har Henrik Svensson, Quattro Star i ledningen. Ser ut att sticka undan. 100 meter återstår. Är det någon som tar upp jakten så är det Per Linderoth. Hinner han fram möjligen? Nej, det tror inte jag. Utan jag tror att nummer 5, Quattro Star, kommer att vinna det här loppet. Ja, en trogen delägare till Quattro Star dyker upp i vinnarcirkeln. Och, ja, det är lika nöjd du naturligtvis, Henrik, att han fick visa hur bra han egentligen är. Ja, jättekul, för att en häst vi har trott på hela tiden. Men han har ju varit väldigt ojämn i prestationen. Så att, ja, det var kul att han fick visa upp att vad han kan. Ja, du kände för att köra fram och kanske få övertag? Ja, han öppnar ju bra. Vi vill ju inte sitta utvändigt ledaren, så att jag provar rejält och... Ja, jag trodde Patrik skulle svara ett tag, men som tur var så gav han sig. Ja, och upplopp och ner, det kändes som en expeditionsaffär. Det var ingen som närmade sig, vad jag kunde se. Nej, jag var lite brydd att det inte kom någon bakifrån, men han hade krafter kvar och kunde gå undan säkert. Grattis! Tack så mycket!